För några dagar sedan så var det 30 grader varmt. Och nu är det istället 3 grader varmt med en köldeffekt på 3 minusgrader. Karesuando, äntligen är jag här. Snudd på märklig känsla, för att nu ska jag ju inte längre norrut. Och nu börjar jag prata norrländska också, mitt i allting. Jag ska inte längre norrut nu. Men det är dålig välkomstkommitté, tycker jag. Coolt att vara uppe så långt norrut jag ska. Nu ska jag bara hem igen. Nu är jag på väg mot Pajala och vi kan konstatera att det är långa vägar även här. I alla riktningar, även fast det inte är E45, det är nog mest att det är Norrland. Nu regnar det 3 plus och blåser. Men det förtjänar väl jag, antar jag. För mig så var det väldigt viktigt att åka ensam av den enkla anledningen att jag kommer aldrig någonsin då kunna dra ner någon. Och jag behöver inte heller förhålla mig till någon. Det kanske låter egotrippat, men det är nog med störningsmoment som det är. Om man då ska känna att man antingen sinkar någon eller blir sinkad av någon, så riskerar det bara att bli dåligt av det hela. Hej, det regnar och det är jävligt och jag är så blöt så att det finns inte. Och vad händer då? Det kommer en skylt för rastplats. Jag kollar och vart kommer jag då? Här kan man dels vara ute om man tycker det är kul. Men det som jag tycker är roligast av allt, det är att kunna gå in. Alltså det är som en fjällstuga för guds skull. Hurra! Nej, det räcker fan inte. Hurra, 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 hurra! Att få relationen att hålla som äventyrare, det har jag ju lyckats med än så länge i alla fall. Så någonting gör jag ju rätt. Men det är ju, det underlättar ju om man har samma intresse. Min flickvän Maria har ju ett stort idrotts- och friluftsintresse, precis som jag. Så hon tyckte att det var kul att komma hälsa på. Men sen så blir det ju tyvärr att det blir långa perioder utan varandra. Och jag kan inte svara annat än att båda två får försöka förhålla sig till varandra. En sittlunch i skogen. Med skydd från regnet. Tummen upp. Det är alltid fint att åka över vatten. Jag är på väg mot Övertorne. Och där ska jag träffa... Kolla! Wow! Där ska jag träffa min flickvän Maria som har tagit nattåget upp. Och så ska vi vila tillsammans. Och mysa och pysa och göra sånt som Turtudu gör. Och så säger vi inget mer. Har du haft lite otur nu eller? Var det fel? Idag så är det onsdag den 6/6 och jag ligger här i tältet och får fotvård. Syns det? Där. Hallå. Hallå, det är Maria. När jag hade sällskap var det fantastiskt, men då var det ju också på deras bekostnad att de anpassade sig till mig. Och det låter ju extremt egotrippat, men det är lite grann som idrottsmänniskor. Deras män och fruar får förhålla sig. Hej då. Hej hej. Det är som en midsommardröm. Däremot är det också precis som vanligt på midsommar förbannat mycket mygg. Det är därför jag ser ut som jag gör. Så att snart blir det in i tältet och lägga sig och gossa.
och käka mat och snask, precis som vanligt.